Då är starten i rörelse och det är klart för start, klopp 6, Yngve Larssons trofé. Då har vi de här med cirka 100 meter kvar till start. Där lämnar startbilen fältet. Snabb första biten. Ett Marta Devi. Två Raxon utifrån kommer också. Fyra Magnum Ideal. Ett Marta Devi pressas på utsidan av nummer fyra Magnum Ideal. Fyra Magnum Ideal pressar sig till täten här när vi är mitt i den första svängen. Nummer fyra, Magnum Ideal i ett par längders ledning. Lucka till andra hästen som är nummer ett, Marta Devi. Som tredje häst också på innerspår nummer två, Raxon. Utan den är tutan, det finns nummer sex, Quickering, som invändigt har fem, Lamitech, Crashem. Därefter i andra spår, nummer tio, Rudolf Lian. Nummer fyra, Magnum Ideal avverkar 500 meter på en, tio. Följs i rygget av ett Marta Devi, tredje par invändigt för två Raxon. Utvändigt utan rygg, sex Quickering som följs av nummer 10 Rudolf Lian på innerspår sedan. Fem Lamitech Crashem som i sin tur följs av till Power GT. I andra spår finns sju Giant Touchdown som följs av åtta Express First. Mindre än 900 meter kvar till mål. Yngve Larssons trofé 1999 nummer 4 Magnum Ideal ger sig ut på den sista bortre långsidan. Följs i rygget av nummer 1 Marta Devi. Utvändigt utan rygg nummer 6 Quickering. Sedan på innerspår också nummer 2 Raxon. Nummer 4 Magnum Ideal i täten. Avverkar inledningsvarvet på en 12,5. 4 Magnum Ideal följs av ett Marta Devi i tredje spår. Försöker då nummer 10 Rudolf Lian. I dennes rygg följer 7 Giant Touchdown. Men det är nummer 4 Magnum Ideal som mångar på i täten här när vi är mitt i den sista svängen. Skuggas av nummer 1 Marta Devi. Galopp i kön för 10 Rudolf Lian som tredje häst, nummer 2 Raxon som fjärde, 5 Lamitech Crashem. Men när vi svänger emot upploppet så är det nummer 4 Magnum Ideal som skuggas av nummer 1 Marta Devi. Magnum Ideal leder, då attackerar nummer 1 Marta Devi, 4 Magnum Ideal, 1 Marta Devi kommer upp på utsidan. 100 meter kvar till mål, 4 Magnum Ideal eller nummer 1 Marta Devi. 4 Magnum Ideal, 1 Marta Devi, 4 Magnum Ideal på innerspår för Ingvar Hansson, 4 Magnum Ideal. Vad pratade du och Johnny om? Har ni mer gjort i den höga farten? Nej, det... Om det enda som jag pratade med det var Magnum Ideal. Jag frågade om han inte skulle lugna ner sig snart. Det var det enda som diskuterades. Du såg att Johnny han var beredd och ville släppa ledningen? Nej, jag har ju en växel till. Så jag precis i starten. Så det, och Johnny är så rutinerad och klok så han skulle nog inte gå i duell där. 10 första fem, vad tänkte du då? Ja, det är ideal öppning för honom om han har öppnat 10. Och 12 och en halv första var det gick ganska fort det också. Också skapligt, men alltså det är tider som han jag lovade klart och tydligt för de allra närmaste att jag kör 12 och en halv i ledningen idag. Och det höll jag ju med någon tiondel. Marta Devi satt i ryggen och fick luckan och bjudt på den sista svängen. Orolig någon gång? Ja, det var jag. Jag bjöd inte på den utan hon svög dit där själv och det var ingen som täckte upp. Och jag kunde ju inte börja pulla upp i det läget. Så jag var faktiskt orolig. För hade jag fått sitta i det läget så lovar jag att då hade hon exploderat, eller då hade Magnum exploderat i en klar vinst. Men fantastisk tid, 12-2, tangering av årsnabbaste i Europa och nu blickar vi framåt till sista helgen i maj. Ja, jag har redan sedan den 9 januari så har jag siktet inställt. Och, men visst, det är lite hinder nu men det ser ut som jag ska kunna plocka en sekund till på honom. Vad blir nästa starten? Ja, det vill jag nog sova på. Hästen, han känns bättre och bättre även om han blir lite äldre. Ja, han är bättre och bättre och starkare är han också. Och nu har han gått två lopp så jag tror faktiskt han kan, för att ligga i rygg så tror jag har en sekund till i honom.
Vi ser fram emot den kommande matchningen och publiken vill ge den jättestor applåd. Tack så mycket. Ingvar Hansson som säger med Magnum Ideal. Start om 3 minuter. 3 minuter till. Kan jag ta sladden? Ja, prova. Bra, Hansson! Alldeles, Thomas! Ja, det går inte, jag. Ja, som ni kan se så kan tyvärr inte Ingvar Hansson lämna sin häst med Arne Medial. Det kan tyvärr inte bli någon säker intervju. Han vågar inte lämna hästen här. Men 12-2 tangering på oss snabbaste i Europa. En stor applåd för segerdefileringen. Nummer 4, Magnum Ideal och Ingvar Hansson efter segern Yngve Larsson. Trofé.